Hallå farmarna. Hej. Bettan, det har de försökt göra så med på riktigt. Ja. Tre amuletter. Ja. Går det inte att besegra dig? Ja, det gör det säkert. Hur var mottagandet när du kom tillbaka igår? Svalt. Det var ingen som ville ha mig tillbaka. De hade ju jobbat för att skicka ut mig. Och sen kom jag tillbaka igen som en dålig amulett. Dyker upp hela tiden. Maria, mm? Blev du glad när Bettan kom tillbaka? Jag blev glad, men jag blir mindre glad när hon står och säger så här. Som hon gör nu. På vilket sätt då? Ja, att alla vill få ut henne. Och sen så att ja, det är väldigt mycket alla ni, alla dem, allihopa. Vill du ha henne kvar då? Nej, jag är visst för glada den här sista veckan. Och jobba med varandra, inte mot varandra. Jag kan formulera om det också. Jag är dålig på att slicka röv. Okej, okay. De är rädda för dig, Bettan, är det så? Ja. Jag tycker inte vi drar ut på det mer än. Dags att läsa brev. Och nu är det viktigt. För den som blir storbonde den här veckan är garanterad en plats i finalveckan. Alexander då, skriver. Hallå farmare. Min tid på farmen är jag väldigt nöjd med. Det finns flera personer som fått min tid både roligare och bättre. Hasse, vi hittade och vann direkt. Hade varit stolt om du var min far. Niklas, du är en sann vän som jag ser en rolig framtid med. Nu till mitt storbondeval. Hade jag varit en ärlig och rak person hade mitt val varit glasklart. Jag hoppas att du, Niklas och Hasse förlåter mig. Mitt val till storbonde blir... Maria. Va? Skämtar du? Grattis. Aj. Grattis Maria. Alexander tycker du ska bli storbonde. Hur känns det? Vi pratade ut för några dagar sedan och så sa jag det att jag inte tyckt bra om dig. Men jag vet att innerst inne så vill du nog försöka vara en bra grabb. Men jag har sagt förlåt till honom för att jag pratat illa om honom. Och så att jag väntar på att se en bättre sida. Och så det här var väl hans sätt att be om ursäkt också. Jag vet inte. Alexander tycker du ska bli storbonde. Men. Så ja. Men. Tyst. Vi hade två förlorade vid tinget igår. Det betyder att det finns två brev. Cillian ska också utnämna en storbonde. Blir det samma person som de utnämner blir den personen storbonde. Men blir det två olika personer kommer ni få rösta. Okej. Åh herregud. Fy fan. Tusen tack för att jag får träffa er. Detta äventyr kommer jag aldrig glömma. Ni är alla underbart arrangerade på många olika vis. Men det är det som gör er dem ni är. Jag vill nu ge dig en amulett som är en underbar person med ett hjärta stort som vätten. En människa som sprider lugn och trygghet och är vis, snäll och mysig på alla sätt. Jag hoppas du håller skutan flytande, för det vet du hur man gör. Skepp och hoj, Niklas. Du är en grym farmare och jag hejar på dig. Det betyder att vi inte har någon storbonde. Utan vi har två storbondekandidater. Vilket gör att ni kvarvarande farmare får rösta på vem ni tycker ska vara storbonde den här veckan. Vi gör så att Niklas och Maria ställer sig lite på sidan om. När jag ropar upp ett namn så går ni och ställer bakom den ni tycker ska vara storbonde. Den ni tycker ska ha plats i finalveckan också. Så det är två beslut ni tar egentligen. Hasse. Jerry. Bettan. Inger. Ja, det betyder att du har vunnit, Niklas, men vi kan ju se vem du röstar på då. Grattis, Niklas. Du är garanterad en plats i finalveckan. Den här är också din.